Oh.
Bra jobbat Stefan. Fortsätt. Sex mot fem nu. Kom igen. Mycket bra Stefan. Kom igen Lukas, nästa sitter. Bra Stefan. Alltså skulle ni ligga borta 3-1. Nej, vi har sagt att vi kommer hem sent. Alltså det är en fråga på skolan som kanske blir för att ni verkar spela. Gör det. Ja. Vad fan gör du? Då blir vi sega på lektionerna. Får vi skit. Och så jag tror att det skulle bli så här att vi gjort det på söndagen och sen kom vi hem så här sent, eller tidigt på måndagen. Nej, vi typ kanske, ja, eller 2-3. Klockan 10 kanske. 30 kvar nu! Vänta tills det är 5. Tio. Det är lugnt.